konsulten också. Den jäveln. Det är en bidragande faktor till mänsklighetens fördumning. Har ni någon gång haft ett jobb, då har ni träffat konsulten. Garanterat. Konsulten, det är nästan alltid en snubbe. Han är i min ålder, så har han så här uppknäppt skjorta, kavaj, jeans för att han är lite frän. Och så kommer han in på olika så här företagsevent. Det har säkert gjorts hundratals i den här salongen. Han kommer upp på scen och han är så jävla glad så att man vill bara skalla honom i ansiktet. Alltså, kommer han upp och han är så här, under den här eftermiddagen som vi kommer att ha här tillsammans så kommer jag att ge er ett antal verktyg som jag tror att ni kommer att ha nytta av i ert arbetsliv. Vi tar ett exempel direkt, va? Du jobbar och du sliter och plötsligt stöter du på ett problem. Känner ni igen det här? Ja, förmodligen. Om de har ett jävla jobb så har de väl stött på ett problem. Vad fan snackar du om för någonting? Vi låter mikrofonstativet här symbolisera vårt problem här i eftermiddag, va? Under den här eftermiddagen, där det ingår frukt, så kommer jag att ge er ett antal verktyg för att när ni har kört fast, problemet tonar upp i er väg. Du har tågat på, det har gått fint, men du har kört fast. Under den här eftermiddagen kommer jag att ge er ett antal verktyg för att ta er runt problemet. Va? Låter det härligt? Ska det bli inspirerande att ha den här eftermiddagen tillsammans? Jag säljer müsli här ute sen. Fan, jobbar de här människorna med exakt? Går runt olika pinnar, då kanske att din föreläsning har ett visst värde. Annars kan du bara hålla käften, alltså.